Så god förmiddag alla som befinner sig här på Öresundshuset i småföretagarnas pratshow som vi ska ha här alldeles strax. Jag ska meddela, som ni säkert har hört här varje dag vid varje seminarium, att vi lever under GDPR-lagen och detta livesänds, filmas och fotograferas i massor, så att ni som inte känner att ni vill vara med på bild och så var snälla att ta ett steg tillbaka eller prata med killarna där bak. Så att, vi kör igång och börjar med att hälsa alla välkomna. Mitt namn är Ingrid Olsson och jag är, förutom moderator här idag, så är jag medlem i Småföretagarnas Riksförbund och sitter i styrelsen där. Och vill också passa på att hylla mina styrelsekamrater som alla är gulklädda dagen till ära. Så har ni frågor så fråga dem efter vi är klara här. Ja, vi har ju lite annorlunda upplägg, för vi småföretagarna är väldigt annorlunda kan man säga. Så att, och på vilket sätt då tänker ni? Nu ska vi göra så att vi ska presentera våra gäster. Så jag börjar med, då ska jag också säga förresten att ni vet att applåder kan göra underverk. Det är så kul när man pratar och så säger man någonting och så applåderar folk. Tack, tack. Så jag skulle vilja be er vara lite med och lite aktiva här. Och jag börjar med att hälsa Felix Sandberg välkommen upp på scen. Hej Felix, tja. Och välkommen. Man ska ta alla tillfällen och kramas. Ja, precis. Felix kommer här från Visby. Han driver ett företag som heter Nordobergs tillsammans med Timothy, med David och med Thor. Yes. Och ni är en webbyrå. Mm. Det ska vi prata lite mer om sen. Men du är född och uppväxt här på Gotland. Yep. Din farfar drev företag. Ja. Och farbror drev biluthyrning. Yes. Stämmer. Där ja. Du har sommarjobbat. Absolut. Blev inspirerad kanske ja. Att starta företag. Du var inte så studieintresserad när du gick i skolan. Du ville att skolan skulle ta slut och att du skulle få börja driva företag. Ja, i stort sett. Ja. Men det är något man ska göra ändå. Precis, du måste igenom det. Sen åkte du till Malta och satte upp ett företag där. Ja. Och drev det ett tag och sen kom du på att du saknade Sverige. Sverige. Ja. Bra. Bra där. Och Visby. Ja. Du sa två roliga, du sa mycket i vårt samtal, men du sa att vi är fattiga entreprenörer och vi älskar Google. Ja. Ja, typ så. Typ så. Så att, och sen tänkte jag på en sak också. Att, när, i de här samtalen, jag kommer tillbaka till det sen vad vi småföretagarna har gjort under våren. Men det personliga samtalet och i möten, det är då saker och ting händer. Så jag har plockat en personlig grej från de fyra som vi ska ha som gäster här idag. Som jag tyckte var extra gott att, när vi hade diskussionen. Och ni hör ju alla att jag är från Skåne. Och det är din farfar också, från Tommelilla, Bengt Sandberg. Yes. Så kände jag, good connection där. Verkligen, jag är från Sjöbo. Mm, Felix, varsågod och sätta ner. Tack. Så, då ska jag hälsa Johan Eklund. Välkommen upp på scen. Nära och bra. Hej. Hej. Tack så mycket. Johan, vd för entreprenörskapsforum, professor vid Blekinge tekniska högskola. Mm. Stämmer? Ja, det är. Uppväxt i Finspång. Ja. Det stämmer också. Mamma sjuksköterska och pappa statsvetare. Ja. Och när du var liten så var du lite nördig på en sak. Ja, jag är fortfarande nördig. Du är det? Ja. På sportfiske? Ja, det är en grej som jag är nördig på. Håller det sig fast vid det? Ja, det är mer i teorin än praktiken nu. Men, lite ja. Så. Ja. Lyssnar helst på klassisk musik. Har drivit och varit engagerad i olika bolag. Ja. Men du brinner mest för entreprenörskapsfrågor. Ja, ekonomiska eller, analyser om man ska vara riktigt noggrann. Ja. Vad gott att du har det jobbet du har kan man säga. Ja, det tycker jag med. Vet du vad som i vårt samtal, det var inte, vi pratade inte om detta men jag kollade upp det lite grann och så tänkte jag du måste vara en himla bra man faktiskt. Och vad ska jag nu komma fram till? Nu gör du mig snart generad. Ja. Nej, vet du vad? Du fyller år den 24 juli. Ja. Du är ett lejon. Ja. Jag fyller år den 24 juli. Jag är också ett lejon. Ja. Tänka samtal. Där ser man. Ja, där ser man. Vad kan detta leda till? Du gillar Ernest Hemingway och du är varmt välkommen hit. Tack så mycket. Varsågod och sitt ner. Då ska vi se. Då har vi Lars Hjälmered. Varsågod och kom upp på scen. Hej Lars. Jag har lärt mig det. Man ska ta alla tillfällen och kramas. Ja. Gör ni det i Moderaterna?
Jo, till och från. Kramas ibland, ja, ja. När ni är kompisar. Men vi tänker oss kanske mer för efter höstens MeToo-diskussioner och sånt där, att det okay. Att ha ordning och reda inte hos oss. Om någon månad. Vill jag återkomma? Nu sprakar det lite här, hörde jag. Det var du som andades för tungt. Riksdagsledamot för Moderaterna kommer från Göteborg, vice ordförande i näringsutskottet. Mm. Flygmotorer, ligger det varmt om hjärtat? Ja, jag jobbar ju med flygmotorer och rymdraketer tidigare. Ja, rymden var ju spännande. Ja, jo, det. Eller, rymden är spännande. Ja, ska inte säga att den var spännande. Studerade vid Chalmers. Mm. Din pappa är pensionär och företagare. Ja. Det gillar vi småföretagarna. Mm. Du älskar, vad heter de? Guys. Ja. Ja, det är ett fotbollslag. Det är ett fotbollslag. med lite blandad framgång. Okay. Det är inte som gårdagsmatchen, utan man kan ju inte bli anklagad för att vara medgångssupporters direkt. Så. Men du sa det till mig, jag tänkte det bäst jag säger det. Ja. Din mormor drev klädbutik i Vimmerby. Det var det lite långt borta, men hon drev klädbutik i Vimmerby. Ja, under många år, absolut. Det, ja. Mm. Så där hade du lite företags... Och den finns ju kvar där också, fast under annat ägarskap. Då, ja. Då var det en bra start. Mm. Så det är gott när gamla företag lever vidare. Du är en del av riksdagen och du vill göra och skapa ett bättre Sverige. Och du är genuint intresserad av möten. Och då tänker du, vad ska hon nu säga till mig här? Ja, det. Ja, precis. Blir lite nervös nu. Ja, pulsen ökar. Vet du vad? När vi pratade om dina barn, ja. Så kände jag genom telefonen så kände jag att du är en stolt pappa till dina tre barn. Ja, de är stort glädje. Ja, jag förstår det och jag är stolt mamma till mina tre flickor. Mm. Så att det är gott nog. Mm. Välkommen hit. Kul att vara här. Varsågod, sätta ner. Så nu tycker jag här är lite för mycket killar uppe så att vi måste. Jag är glad att få presentera Stina Billinger. Välkommen upp sen. Och det goda samtalet, Stina. Jag sa det till Stina sen att det är fantastiskt att ringa folk och bara hej, Stina heter jag, Ingrid heter jag. Och sen pratar vi som det kändes som vi hade känt varandra länge. Mm, verkligen. Du är statssekreterare hos närings- och innovationsminister Mikael Damberg. Mm. Och som du sa, ett socialt engagerad familj. Mamma är präst och pappa Filminstitutet. Mm. Du brinner för jämlikhet. Alla barns samma chans till allt skulle jag vilja säga. Mm. Mm. Och du brinner för integration. Ja. Och du vill bidra till ett gott näringsliv. Det tror jag vi delar med alla på den här scenen. Ja, annars hade ni inte varit här. Nej, det exakt. Tror jag inte. Och annars hade inte vi i gula tröjor varit här heller. Så att, och så tänkte jag på din mammas lite ordspråk som du har anammat. Mm. Att du ska behandla andra människor som du vill bli behandlad själv. Mm. Mamma har snott den av en annan känd snubbe som heter Jesus. Okej, okay. De kanske känner varandra. De har en jättegod relation. De har god connection kan man säga. Det som jag kände när jag samtalet med dig, det var ju med musiken och kulturen och svensk folkmusik till Aretha Franklin och soulmusiken. Så att du vet ju någonting som inte de andra vet, men det tar vi sist här. Mm. Med musiken tänkte jag. Ja, jag är inte helt med dig, men jag tror jag vet att du vet, så att det är helt okej. Okay. Mm. Stina, härligt att ha dig här. Tack. Verkligen, så varsågod att sätta ner. Så. Tack snälla. Jag ska också passa på att säga att vi som är från Syd Skåne, vi har ju då Sparbanken Syd på båda sidorna om oss. Vi har ett gott samarbete med dem och det är det idag vi ska prata om, det goda samtalet. Men jag tänkte faktiskt börja med en sak. Det är ju så här att nu sitter vi fem här som brinner för företagsfrågor och nystartat företag. Och vi som sitter här vet ju att om inte vi har småföretagarna så stannar ju Sverige. Mm. Faktiskt, så är det. Och då tänkte jag att tänk om vi hade... Om vi fem hade varit ett mikroföretag som hade jobbat i en av de branscherna som är stora växter och som hela världen vill ta del av här i Sverige, så hade vi ju faktiskt fått just nu skriva in oss i den här personalliggaren. För vi driver ett företag tillsammans och då ska man skriva in sig snabbt som tusan. Det är bara det att vi har en här. Jag vet inte om vi ska sälja den till högstbjudande eller ingen vill ha den, för de är slut. Men hade vi drivit företag och vi hade gått upp här på scenen så hade vi fått skriva in oss i personalliggaren och skrivit ut oss när vi går härifrån. Jag lägger den här så kan vi ta det sen.
Finns det, okay? Det ingen digital lösning för det? Jo, det finns digital lösning, för det vet jag att Gassan har i Falkenberg. Men den är slut på, och den kommer i augusti. För om jag hade drivit mikroföretag med er hade jag inte tyckt att vi skulle använda en det bok. Tryckta. Nej, då hade jag velat att vi kunde göra det i våra telefoner. Ja. Men det har faktiskt, Gassan har anammat det, så att den får ligga där så länge. Men i alla fall, vi släpper den biten och så ska jag berätta om, vet ni vad Småföretagens Riksförbund är och står för? Ingen svara, för det stod, de frågorna stod inte. Och det är helt okej, för jag ska berätta att vi representerar 32 000 medlemmar i Småföretagens Riksförbund. Och vi i förbundet ser ju att vi är ett stort behov av förändringar. Vi vill skapa ett företagsklimat i världsklass. Så att det som vi kommer att diskutera och prata här om idag, det kommer vi ta med oss och hoppas att vi får goda svar från er som vi kan anamma. Jag ska berätta lite grann också att under våren så har vi gjort en, vi kallar det en attitydresa. Vi har varit i Falkenberg. Är det någon från Falkenberg här? Vi har varit i Mora folk. Titta, härligt. Här. Välkommen. Luleå. Och Trelleborg. Ja, men Rune, ja. Härligt. Ni är här. Vi har gjort en resa under våren för att känna in lite vad företagen, hur det går, hur de driver företagen, hur attityden är politiker kontra företag emellan varandra. Och det vi har märkt på vår resa är ju att kommunikation, förståelse och det goda samtalet, det är någonting som ligger till grund och som är önskvärt hos alla faktiskt. Så att med det så tänkte jag komma till första diskussionsfrågan. Vad kan vi göra för att förbättra villkoren för småföretagare i Sverige? Och då tänkte jag faktiskt, Felix, att du skulle få lite börja här, för att ni har startat upp ert företag. Mm. Ni är 4 delägare. Om du skulle få skriva någonting högst på önskelistan av allt som ni har mötts av nu, vad skulle det vara? Ja, den är klurig. Men alltså någonting som hjälper småföretag är ju som det tidigare har gjort, att man tagit bort revisorplikt till exempel. Mm. Det är mycket sådana saker som är väldigt krångliga och tidskrävande och även dyra om man ska ha hjälp med. Så att lite mer sådana saker, att man kan hjälpa folk att få en enkel start och bara komma igång med det man ska göra. Mm. Och skaffa kunder helt enkelt. Lars, vad tror du? Det finns naturligtvis flera saker som både görs av den här regeringen och jag tror vi behöver göra framåt inom en serie av områden. Regelkrångel kommer ju ofta upp från er organisation, likadant om vi tittar på organisationen Företagarna Småföretagarbarometer, så var det en kärnpunkt fortsatt, till exempel kompetensförsörjning som alltid kommer väldigt, väldigt högt upp, till exempel, för att nämna en annan fråga. Sen bortom det skulle jag säga liksom en spaning jag gör apropå valdiskussionen, det är att det är väldigt mycket kring brottslighet, migration, sjukvård och sånt där som är jätteviktiga frågor. Men runt hörnet så tror jag att oaktat vilken regering vi får framåt så finns ju ett antal lite större frågor kring det här med integration, hur vi på riktigt tar tag i det, eller för den del när det gäller konkurrenskraft, globalisering, där vi måste fundera på större strukturreformer kring bostadsmarknad och annat som kommer lite längre fram. Nu driver du allt på en gång. Ja, det var, försökte det var bra. Paketera det hela lite grann. Så. Bra där. Tack, Lars. Stina? Nej, men jag tog fasta på det som, men nu har det varit så många namn. Ja. Som Felix. Mm. Förlåt. Som Felix sa, flyttade hem till Sverige för att du saknade Sverige. Mm. Och det tror jag är en, kanske den starkaste löftet som staten kan ge till företagen, är att vi ska skapa ett samhälle där folk vill bo. Mm. För att om människor vill bo här och vill föda sina barn här och vill hitta sina partners här, vill starta företag, kanske vill bli rika, om man vill det i Sverige, om vi är tillräckligt attraktiva, då kommer vi att ha ett attraktivt land både för småföretagare och för större företagare. För det här behöver liksom fungera i ett ekosystem. Mm. Så det tycker jag är det allra viktigaste. Att det är ett land där man känner sig trygg, där
där man har bra skyddssystem, man har ett samhälle som backar upp en när man får barn, man har jämställdhet, man har jämlikhet, man har bra skola och bra sjukvård. Det tror jag är det allra viktigaste. Inte för att förringa regler och skatter och förenkling och digitalisering, men jag tror att det allra viktigaste är att vi är ett land där allt ifrån Felix till Martin Lorentzon. Det andra Felix kanske, det stora Felix och det lilla Felix. Ja, precis. Men typ där Martin Lorentzon också, där man vill bo kvar. Det tror jag är det. Det är liksom det bottenlöftet. Mm. Bra där. Johan, vad säger du som sitter på... Det är så lätt att hålla med om allting som har sagt. Jag håller med om precis allt som har sagt så här långt. Men, man behöver nog jobba med... Sverige är... Vi är okej i företagsklimat. Mm. Men tar vi den rika gruppen av länder så är vi är mediokra i, om man tar den... Så att säga, det finns mycket vi kan jobba med. Och då finns det... Du nämnde inledningsvis det goda samtalet ut i landet. Jag tror vi behöver jobba väldigt mycket med attitydfrågor och föreställningar kring företagande. Och där ser vi, du nämnde det personliga, vart jag kommer ifrån, Finspång inledningsvis. Det är en bruksort. Ganska rent ut sagt taskig attityd mot företagande och hur man ser på entreprenörer och så. Så arbeta med de frågorna. För det kommer i sin tur spilla över sen hur man ser på lagstiftning och de formella institutionernas regelverkens utformning. Men det jag sagt så är det otroligt svårt att påverka attityder och föreställningar. Man måste jobba med det, men de är småpåverkade. Och sen har vi det formella som Lars är inne på här. Med. Se till att regelkrånglet minskar. Plocka bort onödigt. Vi har, jag vill bara göra ett nedslag i skattesystemet. Det är bara rätt och slätt onödigt komplicerat. Det går att göra så mycket enklare. Mm. Så minska allt, och det finns inte en, så att säga, det finns inte ett politikområde. Det låter sig inte avgränsas inom utgiftsområde 24, utan det är tyvärr hela aspekt. Det skulle vara. Ja, vad mäktig det skulle vara. Ja. Ja, det är, när vi har varit ute på resan, jag måste backa tillbaka till den, för att komma ut i landet och möta, så är ju det du pratar och säger nu, det är precis det som händer. Det är att vi sa att egentligen så borde man byta plats. Man kanske skulle som företagare sitta i kommunen på en stol där och se hur det funkar, och så tvärtom. För vi företagare, vi jobbar ju, vi vill så mycket, och vi har många bollar i luften, och det är mycket som ska hända, och sen ska man vända sig till någon och fråga, och kanske inte alltid Google. Utan ja, det är, Google är ganska bra på Google det. Är, jag vet att du älskar Google, men det kan också vara gott att ringa till exempel Småföretagarnas Riksförbund och fråga och få hjälp, vad det nu är med försäkringar och den biten. Jag tänker på Mattias och Erik, har ni någon synpunkt just i detta? Får vi ett ljud på mikrofonen? Ja, jag tycker det är väldigt intressant det som pratas om, att men det är bredare det som du pratar om, Lars. Och det är just det att man diskuterar problemformuleringen, integration, bostadsproblematik, företagsklimat och så vidare. Men lösningen sitter just att göra det förenklat för småföretagen, för de är ryggraden många gånger. Det är de som driver det lokala föreningslivet. Det är den som är serviceinrättningen på glesbygden. Det är där folk samlas. Det är där det händer saker och ting. Och den attityden i det sammanhanget måste förbättras hela tiden. Och tar man in och diskuterar problemen, måste man också diskutera lösningarna. Och där är just småföretagarna en viktig del. Och då går det inte att lägga sådana här regler som personalliggare, där jag som företagare och mina barn måste skriva in sig, och gör de inte det så kommer myndigheterna ut och ger mig böter. Det är sådana saker som skapar de här berättelserna, storytelling, kring hur är klyftan eller förtroendeklyftans ökar mellan myndigheter och företagande. Och det är någonting som är väldigt viktigt att diskutera också. Vad vi har att göra, eller hur? Vad säger man? Rätt är lätt och lätt är rätt. Lars? Nej, men jag tror att sådana som Stina och jag som jobbar lite mer nationellt har ju naturligtvis ett stort ansvar i detta, liksom, kring hur är villkoren i Sverige. Men det ni är inne på, tycker jag, med det lokala ska vi inte underskatta heller på något sätt. För väldigt mycket av förutsättningarna avgörs lokalt i en kommun eller en tätort till exempel. Lokal regelgivning kring miljö- och hälsoskyddstillsyn eller reglerna för bygglov, eller hur ser avgifterna ut visavi företaget till exempel, som är sånt som kan skapa en stor irritation. Eller för andra delen, jag menar,
i många orter kan det vara, finns det parkeringsplatser som gör att de lokala handlarna kan ha ett kundunderlag till exempel. Alltså väldigt mycket det här med attityder och välkomnande saker, det handlar ju om vad lokala ledarskapet gör i olika kommuner. Och där kan vi se en stor skift i landet mellan så att säga, kommuner som lyckas väldigt bra med det här ledarskapet och andra som inte är lika lyckosamma. Och det är ju inte alltid att det heller står i relation till det Johan nämner med att det skulle vara en bruksbakgrund eller liksom där det kan finnas naturliga förklaringar, utan det går ju också att påverka sin framtid på detta sättet med lokal ledarskap. Får jag nämna ett initiativ som jag hoppas och tror på just på den, för jag håller verkligen med Lars om regelverken på nationell nivå som ofta är stora och svåra och komplicerade. Sen ibland så låter det som att myndigheterna gör saker för att liksom jävlas med folk. Och det gör de ju inte. Det är ju inte så att myndigheterna drivs av eller liksom får energi av att göra livet svårt och jobbigt för antingen oss privatpersoner eller företag. Utan de gör ju oftast ungefär det de uppfattar är rätt utifrån den ramen de har fått. Och ibland då så behöver man gå in och säga att men nu behöver ni ratta lite här eller förtydliga lite här. Och då är det otroligt viktigt att ha den här dialogen och att de som är ute i verkligheten och så att säga upplever att de drabbas av en regel, att man hör av sig snabbt och säger att men vänta, det här har hänt liksom. Som exempelvis i personalliggarna, för nu har det kommit något förtydligande om jag har förstått det hela rätt ifrån Skatteverket som åtminstone förenklar det något och som säkerställer att inte barnen behöver liksom skriva in sig när de ska gå på muggen om jag liksom förenklar. Men det jag ville nämna kring det lokala, det är en överenskommelse som vi har tagit initiativ till med SKL för att titta på hur förenklar vi i respektive bransch, och det kallar vi för serverat. För vi har börjat med restaurangbranschen, för där finns det, precis som Lars sa, det finns jättemycket regelverk kring hälsolagstiftning. Och där kommer vi ta ytterligare steg nu för att på något sätt titta igenom bransch för bransch. Vad är det som är liksom, vad finns det för onödiga hinder i vägen för att det ska bli för enkelt? Jag tror faktiskt, förlåt Johan, jag tror att Erik har en replik på den. Han har en kort replik. Ja, det är bara det att det är så synd att man hela tiden flyttar på en fokus till någon annan. Det där med personalliggare, läs det där förtydligandet och så kan du försöka tolka det för mig. Förtydligandet kom 3 dagar innan det skulle träda i kraft. Ingen grupp i hela världen hade accepterat att få hela sitt livstillstånd förändrat 3 dagar före. Ingen grupp skulle ni våga göra, men småföretagare kan ni hoppa på. Så att det är lite absurt. Men det som är lite typiskt är att man tittar gärna på någon annan och så att säga, det är kommunerna som hanterar det. Från kommunerna så säger man att det är regeringen, och ibland så säger man att det är EU, och ibland så säger man att det är inte mitt fel. För jag som liten företagare, jag tvingas ju bara rätta mig efter det här och kringla mig runt de här reglerna på olika sätt. Låt mig bara vara tydlig att det var för mig inte ett sätt att skylla ifrån mig och säga att någon annan ska göra det, utan bara peka på att vi har ett nationellt ansvar i vissa frågor. Och så kan man påverka väldigt mycket framtiden. Om man tar ett exempel kort till. Vi har väldigt många bolag i Sverige som ägs av internationella koncerner som finns lite varstans runt om i världen. Där kan man ju lokalt en kommun till exempel se till att man har internationella förskolor och skolor så att man är attraktiv på lokala orter. Och det kan det lokala kommunalrådet göra och därigenom påverka sin framtid. Så det var mer hoppingivande försök, Erik, med det. Vi ska faktiskt inte prata personalliggare, för att då tror jag att vi skulle ha ett seminarium som varade i en vecka ungefär. Så Johan, det var faktiskt du som var stod på tur. Jag vill bara kommentera en sak som du, Stina, sa här med att myndigheter vill inte. De försöker inte vara elaka och jävlas med entreprenörer och företagare. Men det är ju så att det finns en myndighet som drivs ibland av en egen logik. Och den logiken står ibland i en skarp kontrast mot hur företagare och entreprenörer tänker. Och om vi tittar på det som torde vara nationella regelverk, så finns det fortfarande en upplevd skillnad i hur de tillämpas på regional nivå. Och den är ganska häpnadsväckande, och storleken är alltså hur man, den entreprenörernas upplevda och den skillnaden att rapportera, det är stor skillnad mellan, jag har en fot i Karlskrona och en fot i Stockholm, och i Blekinge och Karlskrona så upplever man regelbördan så mycket mer betungande än i Stockholm.
Och det där, det tror jag har att göra med att man har variation i hur, hur man tillämpar regelverk på lokal nivå. Och det tror jag man behöver jobba med. Jag skulle vilja backa till inledningen idag, att det goda samtalet, att när det tas fram nya regler, den som ligger där nere eller vad det än är, så prata med intresseorganisationerna för att få en inblick i varandra. Och precis som du säger också, att det, man gör ju inte det för jäklas, hoppas vi. Nej. Utan man gör ju det för att skapa bättre förutsättningar. Och de som ska använda det blir det krångligt för. I det här fallet så handlar det faktiskt om att säkerställa att de som fuskar, att man kommer på dem så att staten får in de skattepengar som finns för att de som inte fuskar ska tjäna mer pengar. Ja. Men så blir det alla över en kam. Får jag hoppa in i min, ta på mig nationalekonomrollen nu? Det Sverige är ganska dåliga på, skulle jag säga, det är konsekvensanalyserna ex ante och ex post-uppföljningen av nya regler. Och nu pratar jag inte om personalliggare specifikt, utan ett generellt problem är att vad är det för problem man tänker sig lösa? Och sen faktiskt visa att den åtgärd man gör löser problemet utan att skapa större samhällsekonomiska kostnader. Mm. Och sen så blir det ännu mer komplicerat av att vi gör ofta, om vi gör den analysen korrekt, så har vi analyserat personalliggaren, men då har vi inte tagit hänsyn till andra regelverk, och regelbördan tenderar att alltså, vore det bara personalliggaren så är det ju en struntfråga, men den adderas på många andra frågor. Och det har vi faktiskt, och där räcker inte det goda samtalet, utan man måste göra ganska sofistikerade analyser och tänka efter och faktiskt följa upp hela tiden. Är det här ändamålsenligt? För det är klart man kan komma åt skattefusk, men man kanske kommer åt skattefusk. Jag säger inte att det är så, men det kan ju vara så att man kommer åt det, men man orsakar andra samhällsekonomiska kostnader som är större än det problem man angriper. Och där, Sverige är dåliga här. Förlåt. Jag tycker vi ska... En kort replik då. Ja, nej, ingen replik. Jag tycker vi ska zooma ut till det som Lars pekade på från början. För vi delar ju helt problembilden för ihop med de undersökningar när man frågar småföretag. Vad är det största hindret för att växa? Ja. Jo, det är kompetensförsörjningen. Ja. Det är en mandatperiod, nästa mandatperiods absolut största utmaning. Mm. Och då kommer jag faktiskt till den frågan att skapa fler arbetstillfällen i Sverige. Hur gör vi det? Vad krävs då? Ska vi börja här kanske, Johan? Hur gör vi för att skapa fler arbetstillfällen i Sverige? Vad kan småföretagarna bidra med där? Alltså det är... Det var en enkel fråga. Ja, det är jätteenkel. Det finns ingen silverkula mot det problemet. Utan så mycket man behöver göra. Och det är egentligen det Lars täckte ju in alltihopa här. Bostadsmarknad, infrastruktur, etc. Alla de frågorna måste lösas. Och här kommer, alltså jag tillhör de här som är lite pessimistisk vad gäller svensk ekonomi på den korta, medellånga sikten. Att jag tror att vi kommer inte riktigt åstadkomma de förändringar som är nödvändiga förrän ekonomin har dippat ordentligt. Men då kommer vi behöva inom situationstecken en ny Lindbeck-kommission eller någon som tar alla de här breda frågorna och reformera, håll i nu, supply side economics är min lösning på det, men det är ju politiskt en stendöd rekommendation. Vi kanske ska fråga framtiden. Felix, vad ska vi göra i Sverige för att skapa fler arbetstillfällen? Alltså. Nu vet jag att ni är fyra som jobbar tillsammans och ni ska plocka ut lön och ni ska få det till snurra. Men ja, på sikt... Klart. Ja. Nej, men alltså så länge det går bra för små företag och medelstora företag och egentligen alla företag så kommer man kunna anställa. Men det är dyrt att anställa idag av många anledningar. Och alltså, så länge man hjälper företagen att växa och håller nere de kostnaderna och gynnar att man kan kunna anställa så skapar man arbetsmöjligheter. Här sitter framtiden. Så är det. De ska vi vara rädda om, de nystartade företagen. Vad medelålders jag känner mig nu. Jag höll på att säga att jag är lika gamla med dig, inte vi fyller bara år på samma dag. Lars, vad säger du? Nej, men alltså det vi behöver göra, det är ju naturligtvis att om man börjar med den större bilden så tycker jag liksom att runt hörnet så möter vi ett antal större utmaningar där vi som beslutsfattare måste fundera lite grann, tänker jag, kring hur ser framtida problem och möjligheter ut för Sverige? För
grunden så är ju Sverige ett väldigt välfungerande land. Vi kommer väldigt högt upp ofta i rankningar kring innovation, företagsamhet och sånt där. Men ärligt sagt så finns ju en del problem och utmaningar framåt. Många pekar på till exempel det här med bostadsmarknaden, hur det hämmar tillväxt till exempel, där det är behov att göra fler sådana saker. Vi ser hur digitaliseringen drar iväg, artificiell intelligens om man tar ett sådant område. Innovationsmyndigheten Vinnova skrev ju en rapport på det området. Kort förenklat kan man säga att den säger ju att Sverige har en rejäl hemläxa att göra, eller att vi är efter på många sätt liksom. Att vi måste fundera kring vad är en svensk position på ett sådant stort framtidsområde. Där har regeringen tagit vissa initiativ, vi har presenterat delvis andra initiativ, men jag tror att där bör man nog fundera mer, vad är det vi kan göra politiskt för att Sverige ska kunna ha en roll i en sån viktig framtidsfråga. Sen kokar det ner till att vi måste fatta beslut om enskilda reformer, komma igenom när det gäller regelkrångel till exempel. Titta på frågor när det gäller förändringar av skol- och utbildningsväsende, arbetskraftsinvandring till exempel. Ta diskussioner om en del skatteförändringar när det handlar om ägarskatter till exempel och sådana saker. Väldigt ofta kommer du ner till den ganska handgripliga saken. Mm. Om du får välja en viktig del, vad skulle du plocka ut av Lars? Så det är svårt för mig, tycker jag, att peka på en reform. Jag skulle säga att det är en av de största utmaningarna de kommande åren är ju integrationsfrågan. Det vill säga, då stoppar vi integration. Ja. Stina? En av de viktigaste frågorna för att företag ska kunna växa i Sverige handlar om att de ska kunna komma ut och ta del av världsmarknaden. Det vill säga, de ska kunna komma ut på export. Det är de företag som... Vår hemmamarknad räcker absolut inte, vi är 9 miljoner människor. Då ska vi ska inte växa det här hur stort som helst, men det är klart att det som sker just nu i världen med ett eskalerande handelskrig och med spänningar, det är oroväckande. Mm. Och där är vi ju helt liksom överens över blockgränserna kring att det är inte bra för Sverige med eskalerande handelsproblematik. Så att, en sak som skulle betyda mycket då för små och medelstora företag, det är om man får ännu snabbare och kortare vägar ut på export. Det har vi jobbat mycket med under mandatperioden. Vi har kommit en bra bit på väg, men vi är absolut inte där. Nu inom kort kommer alla län att ha ett regionalt exportcentra. Och det tror jag är en viktig fråga, för då blir det enkelt för Felix. Han kan gå till det regionala exportcentret här, och där under samma tak så sitter EKN och SEK och Almi och alla de olika Business Sweden, alla de olika aktörer som kan hjälpa Felix ut och bli ett världsföretag. Sen tror jag att ytterligare en sak som jag just nu vill jag nästan hålla den högst, men det är kanske för att den ligger väldigt nära hjärtat precis just nu, men det är trygghetsfrågorna för företagare. För att nu är det många här inne av de företag som har talat är män, men vi ser för få företagare som är kvinnor, tycker jag. Och väldigt många av småföretagarna lyfter fram trygghetsfrågor som en av de saker som oroar dem och som kanske hämmar dem och gör att de inte våga växa sitt företag eller våga starta företag under vissa perioder i livet. Och där har vi tillsatt en utredning för att titta på precis hur behöver vi förändra socialförsäkringssystemen, alltså föräldraförsäkring och sjukförsäkring och de systemen, för att anpassa mer till ett liv som företagare hela livet eller ett liv där man kliver in och ut ur att vara företagare. Och är det under vissa perioder i livet och inte är det under andra perioder i livet? Hur ska vi säkerställa att Felix med trygghet och tillförsikt kan skaffa precis hur många barn han vill? Och ändå liksom kunna vara pappaledig och känna det. Så det är en fråga som jag tror att vi gemensamt kommer behöva lösa under nästa mandatperiod. Det känns gott. Vi tar genast det till oss, eller hur? Johan, vad säger du om dessa svaren här? Kontra... Jag håller med om tar vi det här med. Jag ser väldigt positivt att man underlättar den här typen av rörlighet in och ur entreprenörskap, minska riskerna med att göra det. Men då är vi plötsligt nere i väldigt konkreta saker. Hur hanterar man exempelvis misslyckad exit när du har insolvens konkurs? Hur hanterar man det? Där har vi en del att göra. Mm. Och sen om jag får fånga upp det du sa om uppskalning och nå ut på en global marknad. Jag håller helt med. Det är väldigt tydligt att små länder som Sverige har en större utmaning i att nå ut och skala upp verksamheten. Stora länder, det är nästan självklart. Men den slutsats som jag drar ifrån det är ju att då blir att få villkoren, ramvillkoren rätt,
blir så mycket viktigare i ett litet land jämfört med ett stort land. Och då är vi tillbaka till frågor som är logiskt, alltså det är svårt, det är här det inte finns en silverkula på att lösa problemen, för frågeställningarna är logiskt inseparabla. Titta på Spotify. Lorentzon skrev debattartiklar som handlar om, ja, men jag kan inte hitta bostäder till medarbetare som jag vill rekrytera. Och då plötsligt så har vi bostadsmarknaden kopplad till en uppskalningsfråga. Tänkte lite det du sa, Stina, om med, eller vad du som sa om kundkurser, för ni har ju många undersökningar som ligger, och just det här med ett företag som går i konkurs, hur många som är rädda för att starta upp sen, som ser det som ett totalt misslyckande istället för att se det som en lärdom för i nästa steg du ska göra. Den siffran var rätt så hög. Jag tror den var 30-35%. Du är nog jag vet att vi har de siffrorna, men jag har dem inte i huvudet. Nej, så men det är bra att du har det. Tack Johan, det är sunt att inte du har det. Då kunde jag få briljera lite. Men jag vet en stor man i Norge som driver Hotell Imperium som har sagt att en konkurs eller ett misslyckande är en erfarenhet. Men vi ser ju, det finns ju, här har vi föreställnings- och attitydskillnader som är ganska betydande över både, vi pratade var igår, du och jag pratade om skillnader i riskattityd mellan män och kvinnor. Det var i förrgår. Förrgår, det var måndags. Dagarna flyter framåt. Same, same. Men det är ständigt du och jag, Johan. Men mellan länder så finns de här skillnaderna där i Sverige så har man en större rädsla för att misslyckas. Och man har lägre förväntningar eller ambitioner att skala upp och växa bolagen än i exempelvis USA. Och det där är ju förmodligen, det kan vara en kulturell komponent, men jag tror även det finns en ganska betydande institutionell förklaringsfaktor i att hur ser lagstiftningen, är det drakonsk lagstiftning om man misslyckas, eller är det någonting som betraktas som, ja, men bra att du testar, nu har du lärt något, kör igen. Precis. Vad tror du, Felix? Vad säger du om detta? Ja, det låter bra. Vi kör på, det är bara att köra. Vi tar det som en lärdom. Ja, jag vet en klok man som uttalade sig att om du står på trampolinen och du inte hoppar så kommer du inte hoppa. Men det låter som en klok man. Ja, det var du som sa det. Ja. Står du där och ska starta ditt företag så just do it. Nu börjar vår... Nej, men gud, vi har jättemycket tid kvar. Då tänkte jag... Vi pratar lite om stärka vår konkurrenskraft globalt. Vi tittar ut i stora världen. För jag vet nämligen att Felix och hans kompanjoner i Nordobergs är att växa Sverige, växa Europa. Så att om ni tre vise männen, förlåt kvinnan, skulle ge goda tips på vägen till Felix och hans kompanjoner, vad skulle ni vilja säga då? Vem vill börja? Johan? En uppskalningsproblematik som jag tror, som återigen vi kan komma in i väldigt specifik lagstiftning som hindrar, men kan man få in rätt typ av styrelsemedlemmar, få in kompetensen som kan hjälpa till, som har den här erfarenheten i att hur går man tillväga, få in en genom situationstecken Rune Andersson, inte bara för kapitalet utan det humankapital som för med sig, det tror jag kan hjälpa till att driva upp företagen. Mm. Men då har vi lagstiftning som är lite problematisk. Bra där. Då kan vi väl säga att Pigge Werkelin är väl helt okej. För jag vet att han hjälper er. Ja då. Ja, en applåd för honom. Stina? Ja, men jag tror väldigt mycket på de regionala exportcentrarna som kan finnas nära företag lokalt och bidra med rätt kompetens. Jag har ett jättekonkret exempel. Vi var med en entreprenör i Holland på seminarier om startup-scenerna. Och han har startat en app som heter Just Football, som handlar helt enkelt om att det är problem. Unga rör inte på sig tillräckligt. De borde vara ute och spela fotboll på fotbollsplaner istället för att sitta still och spela fotbollsspel. Och då har han hittat en lösning för det där. Och sen går det ganska bra i Sverige och så ville han växa ut. Och så gick han då till Business Sweden för att fråga om hjälp. Och så sa de att ja, nej, men vilka marknader tittar du på? Och så tänkte jag, men jag tänker Spanien, där spelar de mycket fotboll. Det borde funka. Så sa de, ja, men ni kan få pengar så kan ni få göra en förstudie för det, få stöd till det. Och då gjorde de så att då flyttade de hela kontoret till Barcelona. Jätteansträngande. En sommar så, ja, kontoret där. Och sen så skulle de pröva då förutsättningarna för att faktiskt växa där.
Och just den erfarenheten gjorde att de kom hem och så förstod de att vi ska inte alls växa till Spanien. Därför att i Spanien så är mobilpenetrationen bland unga människor ganska låg. Eller smartphone-penetrationen. Och ganska dåligt nät ute. Så att appen funkar inte alls. Och framför allt det viktigaste var väldigt få kommunala öppna fotbollsplaner. Så att ingenting i deras affärsidé hade egentligen flugit. Och så kom de tillbaka till Business Sweden och sa att vi ska inte alls öppna i Spanien. Utan vi borde... Ja, och då hade de plötsligt tre parametrar att titta på. Så kunde de istället komma fram till att då är Holland en mycket mer, bättre marknad. Så att den typen av att staten finns där med olika typer av stöd, incitament för att fatta de där avgörande besluten. Så att det första steget lyckas. För hade de då... försökt att etablera sig i Spanien och misslyckats med det, så är det klart att då hade förutsättningarna varit mycket sämre för att dra sig tillbaka och starta nytt. Så den typen av råd tror jag mycket är viktigt att det finns tidigt i företagarnas liv. Mm. Vad lärde du dig av detta, Felix? Alltså, det är bra att kolla marknaden innan man kanske öppnar ett kontor där. Och... jag tänker att du kanske hade gjort det ändå. Ja. Det verkar som att du har liksom greppat den grejen. Förmodligen. Men du kanske lärde dig att du kan gå till Business Sweden och få stöd med det. Mm. Hade ingen koll på. Ja, se. Lars? Nej, men nu jobbar ju du lite med IT-området och sånt där. Där tror jag liksom att det vi kan göra politiskt om det handlar om att förbättra förutsättningar för dig eller andra i den sektorn, skulle jag säga. Dels behöver vi mer matematik i skolan och främja den typen av utbildningar. Och därutöver så måste vi jobba mer med arbetskraftsinvandring och attrahera fler talanger till Sverige. För det vi har sett i IT-undret i Stockholm och andra delar av Sverige, det är ju kombinationen av duktiga, talangfulla, företagsamma svenska personer i kombination med utländska experter. Jag tror vi behöver fler utländska experter, för det gynnar, hoppas jag, ditt företag, men också andra i det klustret och sånt som kommer framåt. Mm. Gott där. Vi får följa er och se vart ni, vilket land ni landar i och vad ni kommer att göra. Men nu är ni här i Visby och i Sverige, så att det är fantastiskt. Mm. Härligt, härligt. Tiden går fort när man har roligt. Mm. Erik vill säga någonting. Du kan säga, nu funkar den. Jo, men det här handlar ju om en attitydfråga. Som vi, mycket vällovliga syften som du beskriver, Stina. Men det är det som är attitydförändringen som måste till. I Sverige så ska man som företagare bli högt beskattad. Man ska bli kontrollerad med massor med regler. Och sen ska samhället som aldrig driver företag ta de här chanserna. Det är bättre att Felix fick ha kvar de här pengarna skattade. Och han gjorde de här satsningarna istället för att det sitter byråkrater som ska göra det. Så att det är en attitydfråga där man måste börja någonstans, börja ändra saker, våga ta lite hugg. Istället för den här personalliggaren som kom till när vi hade kontanter. Nu inser man att vi använder nästan inte kontanter i Sverige. Nu är det ett bekymmer för Riksgälden. Då gör man reglerna krångligare. Våga ta bort någonting, våga göra någonting lite spännande. Titta hur man gör i andra länder. Utan inte bara fortsätta bygga lilla legoslottet och tro att Törnrosa kommer att sova hur länge som helst. Våga lite. Var lite tuffa. Så lite släng och silianerna eller någonting sådant. Men Erik, nu när du faktiskt så passar det ju väldigt bra att berätta här just nu. Ska vi släppa nyheten? Att i augusti kommer vi att ha en bokrelease i Stockholm. I Småföretagens Riksförbund. Och en av författarna, delförfattarna, sitter här. Och vi hoppas ju såklart att vi får se er där. Så ni kan få en bok från oss. Tips att driva företag. Massa goda tips. Du är tuff och säger datumen. Jag säger augusti på Knuts restaurang. Stäng hans mick. 6 augusti på eftermiddagen på Knut på Regeringsgatan 77, tror jag. Okej. Okay. Och då välkomna. Kommer de järva idéerna, eller? Absolut. Då kommer ni få så många goda tips, verkligen. Härligt, tack. Jag skulle säga så här att ibland önskar man sig någonting väldigt mycket, och då säger jag att nu önskar jag mig någon god musik för att skapa en ytterligare god stämning. Och varsågod, maestro. Och så skulle jag säga att i allting som vi gör så är musik och kultur fantastiskt viktigt. Mm. Möten med människor är underbart. Lyssna på ungdomar som vill och har idéer och tittar framåt. Och våra politiker i alla de partier, när vi kan samarbeta och vi kan prata över gränserna med varandra och lära oss av varandra, det är då saker och ting händer. Så att
den här låten älskar jag, för once in my life är det någon som behöver mig, och vi behöver alla varandra. Och jag vill också säga att vårt lilla bi som vi har, som är vår symbol, sitter här. Och hon, säger jag, hon är flitig och hon tycker om att samarbeta. Och hon är tyvärr utrotningshotad. Jag vet inte om man kan dra jämförelse med småföretagare där. Men framförallt så gör hon honung. Och då är det ett gott arbete hon har gjort när hon skapar den goda honungen. Så jag ska berätta för er att när ni går ut så kommer ni få en påse med er från Småföretagarnas Riksförbund. Och den här underbara honungen är där. Och med det så vill jag säga tack Stina, Johan och Felix och Lars. Och tack för mig och Småföretagarnas Riksförbund.